Per Morberg, suck on this. Var det bra, eller? Så jävla bra. Finns det någon mjölk i den, eller? Jo då. Ska vi hitta mjölken nu? En. Innan vi är klara. Kan det vara här inne? Kan det vara från andra hållet? Jag vet inte. Hörru. Jo, men titta! Kolla! Kommer den nu? Yeah! Coco! Jag hittar hållet! Nice. Jag tror det finns inget mer. Så bara komma åt det bättre. Kolla nu. Mm.